Erik och Filip ska spela in sin första långfilm där de själva ska spela erfarna skidåkare. Men sponsorerna har ställt ett ultimatum. Klara Vasaloppet på mindre än 15 timmar totalt. Annars blir det inga pengar. Så innan glamouren som skådespelare slår in är det bara att lära sig åka skidor. Välkommen till Längdskidskolan med Erik och Filip. Sverige, världen, universum och alla enorma skidfans där ute. Vi är på väg till Vasaloppet! Ja! Det riktiga Vasaloppet. Jajamän. Vi är spända inför hur det här ska gå och vad som ska hända nu i Vasaloppsstarten här. Ja, det kan vara lite för kallt för våra vallar. Vi är på -2, nu är -5. Men vi hoppas att det ska bli lite varmare när liksom, dagen kommer. Ja, vi får se hur det går nu. Nu måste vi börja köra här. Vi ses snart i alla fall på starten. Jag får inte stå lika långt fram som Erik får, även fast jag fick en bättre tid. Om man vill sida sig långt fram så kan man göra en långfilm av Vasalopp istället. Här ska jag in. Nu ska jag hitta en toalett, det är bra att göra innan 7 timmar. Här är toaletten. Okej. Som möjligt får ni särskilt tänka på att ha koll på era skidor och stav. Jag har redo. 3 månader sedan så typ så här hatade jag längdskidor och nu ska jag åka Vasaloppet. Och under 7 timmar ska jag försöka slå. Det är inte långt kvar här. Det börjar dra ihop sig. Snart får vi veta hur fan det kommer gå här. Jag har ingen aning. Det är en bra stämning, det är mycket folk. Vi har fått några bilder till filmen, inte lika mycket som vi vill ha för att vi kan inte kontrollera det här. Det är liksom, det är som en stor jävla hord med vilddjur som bara... Så man får liksom inte ställa sig före någon och man kan liksom inte säga ursäkta för jag ställer mig längst fram och ta en bild här. Men vi har kranarna på plats. Andra team 2 är på plats på sin kran. Staffan är här och kollar läget. Så det känns bra, det blir nog coolt där. Vad är det, vatten? The essence of life. Ja,
Vi har snart 3000 passerande i Eldris. Klockan är 13.27, alltså snart 13:30. Jagar på. Jag tog min mål. Jag tror jag kramp i varenda muskel jag har i kroppen. Alltså. Helt sinnessjukt. Jag har verkligen kramp här, kramp här, kramp här. Jag kan typ inte ens stretcha för jag är så jävla trött. Alltså sista 15 kilometerna var nog topp 3 jobbigaste i mitt liv. Alltså. Det kändes som att de aldrig tog slut. Det var så här 15,7. 15,5, 15 och man bara, kul att man har gjort det ändå, att man klarade det. Det var ju nästan så att man efter 3 mil så bara, nu skiter det här, det här är för jobbigt. Jag älskar nedförsbacke alltså. Hammar slår du mål. Vad bro? Tjena. Fan, vi klarade det. Ja, det gjorde du verkligen. Ja, det var fan svårt. Alltså, jag hamnade så jäkla fel i början. De 4-5 leden längst mot ingången där. De står bara still. Längst åt vänster. Jag swishade förbi folk. Och jag stod där. Okej, tips. Stå inte längst mot liksom ingången när du startar. Där tar det tid. Men ditt fäste måste också släppa i slutet. Ja, ja, ja. Alltså man hade ju, det var ju typ som man var som Bambi. Ja, ja, ja. Jag funderade på att valla om, men jag bara, jag orkar inte. Nej, exakt. Det är fan lätt det jobbigaste jag gjort i mitt liv. Ja, det är det verkligen. Det är helt insane vad det är jobbigt. Ja, nu har vi 100 000. Jag vet. Boom. Jag har ju fått åka upp ett rejält jävla tempo faktiskt, för att jag vet faktiskt inte om jag skulle kunna åka snabbare heller, för det var så mycket folk överallt. Men sjukt nöjd är jag faktiskt. Det var så roligt. Jag ramlade, eller man ramlade flera gånger, folk ramlade hela tiden framför en grej, så ramlade man på dem. Så var någon som ropade då, fall för Gustav, för det står ju åk för Gustav här bakom. Tyckte jag var roligt. Jävlar vad stel man är. Här är en jättefin kamera. Den kallas Alexa, den är jättebra. Så att, tydligen har det gått bra för dem. Så att, då har vi gjort 2 bra grejer. Vi har filmat bra grejer och vi har åkt bra grejer. Då står vi här i Vasaloppens hus heter det väl? Vasaloppets, det finns bara ett. Eller ja, det finns ju flera, men det finns ju ett svenskt. Ja. Vasaloppets hus står vi och har åkt, har käkat mat, är sjukt trötta och ska vår sista... Hejdå. Det var ju, man är lite mörbultad i både hjärnan och kroppen, eller väldigt mörbultad. Det här var nog den största fysiska utmaningen jag har ställts inför i mitt liv. Och det har varit fantastiskt roligt och det har varit en väldigt god stämning hela loppet måste jag säga. Det var lite folkfest där, jag ska inte säga lite folkfest, det är en stor folkfest här ute. Det är fortfarande folk här som ni ser som går i mål, som har kämpat tappert här hela dagen. Och det är nästan mer imponerande att gå i mål nu än att gå i mål när vi gick i mål, för att de här har ju varit ute ännu längre. Och alla fotograferna har gjort sitt jobb, vi har fått fantastiska bilder, vi har smygkollat lite på materialet, det ser jättefint ut. Mm. Så ja, det känns lite tråkigt att säga hej då nu. Ja, eller, vi kommer ju heller aldrig ses. Nej, jag menar det. Vi åker ju bara skidor ihop. Ja, igen. Exakt. Jag vet inte vad vi ska göra nu. Precis. Det kommer vara så här, jaha, vad ska vi göra nu då? Då kanske vi kan gå tillbaka till att spela tv-spel. Ja, exakt. Det var länge sedan jag har inte levlat på något tv-spel på hur länge som helst. Men så vi vill egentligen tacka alla som har följt oss. Tack alla som hjälpt till.
tacka Vasaloppet, tacka, vi tackar de flesta egentligen. Ja, och nu har vi en stor summa pengar som vi kan börja förproduktionen av våran långfilm. Som jag hoppas att ni kan följa utvecklingen av den också vidare. Vi kanske hittar på något annat kul, det lär vi göra. Något annat kul som ni kan titta på sen också. Hur som av er så kommer jag för våran långfilm då troligtvis ut då i januari. Syns det att jag svettas? Nej. Kommenteras, syns det? Nej, jag tycker inte det. Jag är så otroligt svettig. Det bara rinner. Mm. Inte i ansiktet då? Nej, men där känns det som att jag gör det. Våran film kommer i alla fall ut i januari 2015, så då måste ni kolla på den såklart. Det känns som att vi bara står och pratar så länge som möjligt, för vi vill inte lämna er. Nej. Men det måste vi göra. Ja, vi måste ju det. Men vi kan ju njuta av de här fina bilderna på de sista åkarna som tar sig i mål här så länge, så får ni ha det så bra. Tack, hej.